Ja, och då är klockan slagen. Varmt välkomna hit då till Jönköping University och högskolans offentliga öppna föreläsningsserie. Den kör vi ju i sedvanlig ordning tillsammans med Folkuniversitetet, en samarrangemang här. Det är säsongspremiär. Varmt välkomna hit, ni som är i lokalen. Varmt välkomna också ni som är bakom skärmar av olika slag. Vi ska ju då kasta oss mellan en rad olika ämnen som ligger inom högskolans intresseområden, kan man säga, här under hösten. Vi ska prata om Hultsfredsfestivalen, vi ska prata om självskadebeteende och hur man kan komma till bukt med detta, och vi ska prata om ägande i kärleksrelationer och så vidare. Så det är verkligen spretat åt många olika håll. Ikväll är vi glada att ha P.O. Hansen här. Du är tillvaras professor i statsvetenskap vid Linköpings universitet. Författare också, får vi säga. Det kan man kanske säga ligger i professorstitelns natur, att man skriver. Men alla professorer skriver inte på ett sätt som lockar en bredare publik att läsa, kan man väl säga. Så därför trycker vi lite extra på att du också är författare. Och du ska prata kring en bok som kom för ett tag sedan som heter Migrationsmyten. Och den ska du få berätta om själv här, helt enkelt. Jag tror jag fick med alla formaliteter kring föreläsningsserien och så vidare. Jag ska bara säga också, om ni sitter och klurar på, jag skulle gärna vilja att den och den personen skulle komma till vår föreläsningsserie. Tveka inte att ta kontakt med mig, Carl-Johan Svensson, eller Joakim Öberg som sitter där borta. Det är vi som riggar för programmet även den kommande våren. Och det börjar vi snart titta på faktiskt. Men nu drar vi igång höstterminen. P.O. Hansen, varmt välkommen. Ord och bild är din. Scenen. Varm applåd, tycker jag. Tack så jättemycket. Varmt tack för den här inbjudan. Det är jättekul att få komma och prata om min forskning, som jag gör väldigt ofta, och det har blivit väldigt, väldigt ofta med den här boken. Men jag tycker fortfarande det är väldigt, väldigt kul att också testa mina tankar på olika typer av publik. Hör ni mig bra förresten? Så det är lugnt. Bra. Jag tog med så många böcker jag orkar. 4 stycken. Om någon vill köpa till förlagspris 200 kronor så kan ni swisha till det här numret eller betala cash. Det har jag ingenting emot. Så jag ska prata om, inte allt jag håller på med i den här boken, men en del. Några av de viktigaste sakerna. Och en av de viktigaste handlar då om det här med flyktingar, framförallt flyktingar. Vad jag ska försöka få fram här är att flyktingar inte ska ses som vi ser dem nu, som kostnader, som bördor och så vidare. Hela den här valrörelsen har varit full av det budskapet, och det spelar ingen roll egentligen vilket parti, eller nästan alla partier kör det budskapet. Jag lyssnade på debatt i radion i morse där Moderaternas och Socialdemokraternas migrationspolitiska talespersoner försökte övertrumfa varandra i vem som kunde vara elakast mot invandrare och framförallt flyktingar. En vämjelig tillställning på alla sätt. Så det är liksom det jag ska försöka göra. Men för att göra det så måste vi ha en massa andra saker klart för oss som vi inte har klart för oss. Vi måste nämligen förstå vad pengar är, och vi måste förstå några basala makroekonomiska förhållanden som inte är basala i den meningen att de är allmänt kända. Och jag kommer använda en ny teoribildning, eller ny och ny teoribildning, den är egentligen jättegammal. Men de som forskar inom den traditionen som kallas Modern Monetary Theory, eller MMT, modern penningteori på svenska. Det är därifrån man kan få det här, och den här teorin, som egentligen inte är någon teori till att börja med, utan det är bara en korrekt beskrivning av framförallt hur finans- och penningpolitik funkar och hur de funkar tillsammans. Så det måste man då ha klart för sig.
Och då måste man då förstå hur staten gör, den svenska staten till exempel, när den spenderar, skattar och så kallat lånar. Vad är finans- och penningpolitik? Och sist men inte minst så måste vi lära oss att skilja på finansiella resurser och reella resurser. Finansiella resurser, det är ungefär det vi pratar om. Hela debatten om försvaret har handlat om en jakt på hur vi ska betala för det. Och då, alla är överens om vi måste satsa mer på försvaret. Men då uppstår frågan, var ska vi hitta pengarna? Och så hittar man på massa nya olika skatter och sånt här. Samtidigt så vet vi att idag så klarar inte försvaret att rekrytera den personal den behöver. Det är alltså, den klarar inte av sina reella resurser. Den kan få hur mycket pengar den vill, men om den inte har folk som kan utföra jobbet, och i ett senare skede även soldater, så är det inte mycket till försvar. Jag vet många här som jobbar på universitetet. Jag vet det av erfarenhet under väldigt många år att vi får en massa satsningar kastade på oss. Alltså finansiella resurser kastas på universitetet. Och så säger de, vi behöver fler lärare, fler sjuksköterskor, fler arbetsterapeuter, you name it. Och sen kommer pengarna, vi ska ha fler platser för de här nya studenterna. Och så kommer höstterminen och vi står där med pengarna, men inte människorna. Så vi har de finansiella resurserna, men vi har inte det handlar om, som ska betala för. Alltså som de finansiella resurserna ska betala, nämligen de reella resurserna, studenterna som ska sen ut och jobba i de här bristyrkena. Så det är det också man måste få kläm på. Nu är jag i en väldigt prekär situation, därför jag är väldigt ensam om det här perspektivet, framförallt i den djupare makroekonomiska meningen. Ibland önskar jag att jag hade varit klimatforskare, för då hade man liksom haft ett kollektiv runt omkring sig som kunde stötta varandra. Som ni vet, och som de här rubrikerna säger, stort gap mellan vad som krävs enligt vetenskapen och den politiska debatten. Så här finns en antagonistisk relation mellan forskning och politik. Politiker gör dumma saker vad gäller klimatpolitiken. Klimatforskarna rycker ut och säger ifrån. Valrörelsen är ett lågvattenmärke, citat. Forskare förtvivlade över klimatpolitiken inför valet. Så är det inte om det jag forskar om, som då handlar om, i det här fallet, om flyktingpolitik och den så kallade frågan om kostnaderna. Om flyktingar, hur de hela tiden beskrivs som bördor på välfärden och så vidare. Så i den här valrörelsen så har vi också sett de här utspelen. Det här kommer från SD då, det kom för några veckor sedan, eller 3 veckor sedan tror jag. Invandringen kostar 130 miljarder kronor. Här är det bara jag som rycker ut. Och jag ryckte ut i den här artikeln. De ringde faktiskt mig och frågade vad jag tyckte om det här utspelet. Och jag sa min mening. Men problemet här, det är ju att här är forskningen på den här sidan. Så att forskarna opponerar sig inte på det här, utan politikerna lutar sig mot forskningen för att få fram den här skeva bilden. Och alla vet att en kostnad är något dåligt. Och det föder ju bara bilden av att Sverige hade varit bättre rustat och bättre på ett bättre samhälle på alla sätt om man inte hade haft de här kostnaderna. Alltså om man inte hade haft alla de här människorna som har flyktingbakgrund. Så att i den här artikeln så citeras Oscar Sjöstedt. Och vad man säger då är att man bygger bara den här rapporten på forskning. Och det är liksom, det är mitt prekära läge. För jag måste genom massa olika murar här. Och får ofta näsblod av det. Vi kan ta en till bara. Ingen oenighet om flyktinginvandringens kostnader. Det här är från Dagens Samhälle för några år sedan. Så att ni ser, kostnaderna förenade med flyktinginvandringen är ingen het potatis inom vetenskapen. Och det stämmer alldeles. Det är precis så det är. Det är ingen het potatis. Utan det är korrekt att påstå att det råder vetenskaplig konsensus om dessa kostnader. Det är precis så det är. Men hur, om vi då ska illustrera det här, hur är det man ser på flyktingar inom det här forskningsparadigmet? Jo, man ser ungefär så här.
Fiscal assets, fiscal burdens. Alltså finansiella tillgångar, finansiella bördor. Flyktingarna delas upp ungefär så här. Och det här strecket, det är då den genomsnittliga skattekraften. Så om människor faller under den här, då räknas de som bördor. Om de faller över så anses de vara tillgångar. Det är därför högkvalificerade migranter ofta kommer undan den här bördestämpeln. Det sa man på radiodebatten i morse också, att vi vill ha högkvalificerade invandrare, för de bidrar, säger man. Den här bilden är liksom väldigt grundläggande inom den här forskningen. Man ställer upp människor precis på det här sättet. Och det kan vi göra med alla olika kategorier. Vi kan leka med det här hur vi vill. Den absolut värsta bördan på ett samhälle, om man har det här, är det här, verkar i det här paradigmet, det är naturligtvis barnen. Det finns ingen större finansiell börda på ett samhälle än barn. Och jag citerar det i min bok, några ekonomer som säger att barnen är en speciell finansiell börda. Det är den tyngsta bördan fram till efter 60 år. Så när de har blivit 60, då kan man börja räkna att de ligger på plus. Men vi kan göra den här indelningen på ett annat sätt också. Vi kan prata om kvinnor. Kvinnor betalar mindre skatt än män. Därför är kvinnor en börda på män. Och ni hör att det här hör vi inte i politiken. Jag tror det här är en svår röstvinnare. Men det funkar enligt det här schemat. Så kan man säga så. Men det är ju ren rappakalja. Det är bara dumheter att dela in människor på det här sättet. Framförallt som vi vet hur samhället och debatten värderar en budgetbörda. Det är bara någonting dåligt och negativt. Vi vet att kvinnor är överrepresenterade i samhällsviktiga yrken och funktioner. Ofta lågbetalda sådana. Men det råkar människor med flyktingbakgrund också vara. Så det ska jag komma till. Och det är därför den här bilden är helt skev. Men det är så det är. Det här är från 2015. Jag har ganska mycket fokus på vad som hände efter den så kallade flyktingkrisen. Det var ideliga rubriker om hur det farliga underskottet växte tack vare flyktingarna. Sen blev det ju överskott istället, men det var så här man spekulerade. Och det här var ju naturligtvis den internationella pressen också. EU refugee crisis, how will the European countries pay for the influx of thousands of people? Så det är liksom där, how are we going to pay for it? Affordability. Hur ska vi betala för allt det här? Det är liksom den frågan som hela tiden. Och den skiljer sig inte från egentligen den frågan vi ställer till ökade försvarsutgifter. Hur ska vi betala för det? Skillnaden är om man tycker att man har råd eller inte råd. Och vi har råd med försvaret, men vi har inte råd med flyktingarna. Det är så det ser ut. Som sagt, can the welfare state survive the refugee crisis? Magdalena Andersson, när den här flyktingperioden hade ebbat ut, så kunde hon summera då och gjorde det till hela svenska folket på Facebook. Hon pratade om välfärden och de stora behoven. Och sen sa hon då att det finns en stor fråga då kring utrikesfödda. Kostnaderna förknippade med det. Och så säger hon, låt mig reda ut detta. Kostnaderna för migration och integration minskar stadigt. De har halverats mellan år 2017. De låg på nästan 60 miljarder kronor till nu, när de prognostiseras till runt 30 miljarder kronor och kommer fortsätta att minska framöver till runt 15 miljarder. För Magdalena Andersson, som var finansminister då, så är alltså de stora behoven i välfärden är för henne primärt finansiella behov. Det är så hon ser på det. Flyktingar i hennes bild kostar pengar. Alltså, ju mindre flyktingar, desto mer finansiella resurser till välfärden. Och det är det här lurendrejeriet som har kostat oss väldigt, väldigt dyrt i en verklig mening. För det är precis det här tänkandet som har gjort att vi har haft, att vi har de här finanspolitiska ramverken med överskottsmål och så vidare. Vi ska spara i ladorna, för då tror vi att vi har pengar att använda sen.
Men vad det egentligen innebär i praktiken är ju det här. En stat som har ett överskottsmål kommer alltid ha en permanent åtstramningspolitik. Därför den är livrädd för just underskott. Och då ser det ut så här. Det här är bara ett axplock. Ni känner till rubrikerna. Inte minst de här som kommer precis kloss in på pandemin. Med stora nedskärningar i äldreomsorg och allmänt i välfärden. I Norrköping gjorde de precis innan så skar de, jag tror det var 60 miljoner i demensvården. Precis innan pandemin slog till. Och det kostade mänskligt lidande. Så vad vi borde veta, och framförallt i skuggan av, eller ljuset av pandemin, det är ju att behoven i välfärden är ju inte finansiella behov om vi inte gör det till det, utan de är ju alltid primärt reella. Det saknas folk. Och det vet vi, det saknas folk överallt. Och som pandemin då visar, att jag ska ta upp det lite senare och ta gärna frågor på det också, så kan ju staten alltid, den kan alltid kreditera konton för ditten och datten som ska finansieras. Och vi såg hur den kan förse kommuner och regioner med finansiella resurser. Det är inga problem. Det gör den hela tiden och den kan göra det i väldigt stora volymer. Men det är det här vi har fått om bakfoten. Och det var det som jag då speglar i boken. För jag visar då den här nästan paniken som rådde 2015. Och de närmast följande 2 åren kan man väl säga. Där regering, opposition, media, finanspolitiska rådet, konjunkturinstitutet, ekonomistyrningsverket, EU-kommissionen var också med på ett hörn och varnade för stora svenska underskott. Och finanspolitisk oro för att Sverige spenderade då på att ta emot flyktingar och ökade utgifterna ganska kraftfullt på ett sätt som vi inte har sett på väldigt, väldigt länge. Sen kom ju pandemin och då, den är ju enormt mycket större. Så det här blev, och i och med att man tog ju bort det finanspolitiska ramverket, krona för krona. Man tog bort hela det bygget just för att staten skulle vara fri att ta hand om en akut situation. Och man gjorde precis likadant när covid kom. Bort med det finanspolitiska ramverket. Det är klart att vi kan inte ha sunda statsfinanser när folk är sjuka, för då dör ju patienten. Så det ökade oron markant, inte minst hos de här expertmyndigheterna. Finanspolitiska rådet, Konjunkturinstitutet, Ekonomistyrningsverket. Jag går igenom deras skrifter, vad de skrev om detta. Och de var djupt oroade och sa hela tiden till regeringen att ni måste dra åt svångremmen. Det här är ohållbart, vi kan inte spendera så här mycket pengar. Och Magdalena Andersson var naturligtvis också ute i det här i tid och otid och pratade om hur illa det här var, att vi kommer att låna och spara och så vidare. Så man kan säga att flyktingutgifterna hade varit nödvändigt ont. Covid-utgifterna var ett nödvändigt gott. Det var så det formulerades. Och det här var inte en hållbar utveckling då. Finansministern gick så långt så att hon ställde upp barnfattigdom som ett skäl för stramare flyktingpolitik. Morgan Johansson, han sa att om man inte hade skurit flyktingutgifterna så hade man inte kunnat ha hade man inte kunnat sänka biljettpriserna för ungdomarna i Skåne som skulle åka buss en sommar. Det var så man använde den här också liknelsen att om vi spenderar på det kan vi inte spendera på det. Tar vi bort, drar vi ner kostnaderna här, ja då kan vi göra någonting för pengarna som där över. Om man ska göra det här till en bild, den felaktiga bilden, så det här ekonomiska paradigmet som är ett sagt, neoklassiskt paradigm, det är det som man undervisar på merparten av ekonomiutbildningar världen över. Man kan också kalla det för det ortodoxa paradigmet, för det ställs ofta då mot det heterodoxa ekonomiska paradigmet som är annorlunda. Men enligt den ortodoxa bilden så ser det ut så här. Man
gör staten och statens sätt att spendera, det gör man analogt med hushållet. Så staten blir ett jättestort hushåll. Och det innebär att om man då ska ha budgetbalans, Sverige har ju haft överskottsmål, men vi gör det enkelt och så säger man att staten vill ha balans i budgeten och då spenderar man 100 och sen skattar man 100. Och efter då att man har tagit emot flyktingar som man har definierat här på sidan som låt oss säga att de upptar en fiskal position om minus 10. Ja, då får staten fortsätta att spendera 110 men har då ett underskott för man fortsätter att skatta 100. Och då kommer den här diskussionen, hur ska vi betala för det här? Hur ska vi klara det här? Ja, ska vi höja skatten? Ska vi dra in på pensionärerna? Eller ska vi låna? Alla tre är dåliga. Och alla tre leder till det här man kallar för omfördelning från bosatta svenskar, svenskfödda, till de som kommer. Det här är helt uppåt väggarna. Det funkar inte på det här sättet. Staten är inget hushåll. Vi är hushåll, men staten är inte det. Om man då tar hjälp av den moderna penningteorins beskrivning, det är alltså inte deras policy recept vi pratar om här, utan bara hur man beskriver detta på ett korrekt sätt, så gör alltså det ortodoxa paradigmet, det är det paradigmet som genomsyrar hela samhällsdebatten, hela valrörelsen, det är alltså att man likställer statens sätt att spendera och låna med ett hushålls. Och därför får vi en felaktig ordningsföljd. Så då utgår man alltid från att först tar staten in en massa skatt. Annars kan den inte spendera. Jo, den kan låna in pengarna också. Men det är farligt, så det ska vi försöka undvika. Så då är det bättre att ha överskott och spara i ladorna och så vidare. Man misslyckas här genom att skilja på vad en valutautgivare är och en valutaanvändare är. Vi är valutaanvändare. Vi måste självklart först ta in pengarna innan vi kan spendera dem. Och vi kan göra det med inkomst, men vi kan låna, vi kan vinna på lotto, vi kan ta in pengar på en massa olika sätt. Men vi måste alltid ha in dem först. Om vi inte står och falskmyntar i källaren, vilket är hårda straff på. Så det kan vi inte göra. Men en valutautgivare som den svenska staten. Och i det här fallet så pratar man alltså om kombon, finansdepartement och riksbank. Där har man monopol på att ge ut den svenska valutan, den svenska kronan. Och där måste man alltid ta det från andra hållet. Man börjar alltid med att spendera. Sen tar man in skatt. Sen lånar man. Om man inte gör det så finns det ju självklart inga pengar. Eftersom vi inte gör pengarna. Och det innebär då också att om man har den sekvensen, den ordningsföljden, så innebär det att staten kan ju inte spendera från skatt. Skatten kommer efteråt. Så det innebär också att vi behöver inte ha skatter i den meningen för att finansiera någonting om vi är på statlig nivå. Och det innebär också i förlängningen då att staten, svenska staten kan inte låna sina egna pengar, kan inte låna den svenska kronan. Den kan låna dollar och euro och utländska valutor, men den kan inte låna sina egna pengar. Därför det är ju den som ger ut den. Det finns också en missuppfattning därför vad underskott och överskott är. Jag ska komma tillbaks till det och även vad statsskulden då representerar. Statsskuld låter ju väldigt dåligt. Eftersom vi tänker på att det är dåligt när vi är skuldsatta. Men statsskulden är bara en spegelbild av det finansiella sparandet i resten av ekonomin. Så att det är det är bara att tänka i bokföringstermer så börjar den poletten trilla ner. Och sen då naturligtvis det kanske allra viktigaste och praktiskt synpunkt att man måste skilja på finansiella resurser och reella resurser. Om vi då bara går in på det, hur spenderar den svenska staten? Ja, enkelt uttryckt så gör den det genom att kreditera konton. Riksbanken krediterar banksystemet med centralbanksreserver och bankerna krediterar mottagarnas insättningar. Det är så ett budgetförfarande går till. Finansdepartementet instruerar Riksbanken att kreditera kontorna och så gör den det och sen är det klart. Då är det betalt. Här finns inga skatter eller lån inblandade i den här mixen, utan det är bara en rak kreditering.
Då det här är bara en beskrivning. Det är så här det går till. Och covid är liksom det bästa pedagogiska exemplet naturligtvis. Därför att miljarderna bara rasade ut. Ni kanske kommer ihåg att i januari 2020 så var det ju ett bråk mellan å ena sidan Socialdemokraterna, regeringen och Vänsterpartiet, Moderaterna och den andra. För att Vänsterpartiet, Moderaterna, jag tror KD också, de ville ha mer pengar till kommunerna. Jag tror det var 2 miljarder extra eller någonting. Och det sa Magdalena som det är absolut inte hållbart. Vi kan inte hålla på så här. Det är för mycket pengar. Några veckor senare så bokstavligen sprätte hon ut miljarders miljarder varje kafferast. Det var extra budget på extra budget. Och bankerna krediterades med insättningar. Enorma utgifter gick ut. Och naturligtvis, vi höjde inte skatten. Och det här är inte lånade pengar. Om man går in på det här ännu mer i detalj så kan man titta på Riksgälden som då sköter statens likviditetsförsörjning. Och här berättar man faktiskt att hur ser det ut när staten börjar spendera på morgonen? Hur ser statens konto hos Riksbanken ut? Ja, om det skulle stämma den här ortodoxa bilden att man spenderar från skatt och lån, ja då skulle ju kontot vara fullt med pengar. Men som Riksgälden förklarar så är kontot noll. Så att staten börjar alltså spendera ur tomma intet på morgonen. Sen har man regelverk på kvällen som kickar in och säger att om det är underskott då måste man kompensera för det med lån. Men det viktiga är kontot är noll om man spenderar från noll. Och det gör man därför att det är så staten spenderar. Samma dag, beskattningen funkar bara på andra hållet. Våra bankkonton debiteras, våra inlåningskonton. Och bankernas reservkonton hos Riksbanken, de debiteras i sin tur. Och det innebär alltså att staten spenderar först och beskattar därefter. Samma sak gäller ju då för upplåning. Om vi ställer frågan, vad är det bankerna betalar med? Vad är det bankerna lånar ut till staten när de köper statsobligationer? Jo, det är det vi kallar bankreserver. Bankreserver är tillsammans med cash det högsta betalningsmedlet. Bankreserver och cash är det enda som kan avsluta köp. Så när vi betalar med ett kreditkort avslutas inte köpet förrän det clearas i banksystemet med bankreserver. Kan bara använda bankreserver för att göra det. Bankerna kan aldrig använda sina egna krediter för att betala. Vem gör bankreserver? Ja, det är bara en instans som gör bankreserverna och det är staten, alltså Finansdepartementet och Riksbanken. Det är den kombon. Vilket innebär att det bankerna använder som betalningsmedel för att, som de lånar ut till staten för att få statsobligationer, det måste de först få från staten innan de kan använda det för att ta upp statsobligationerna. Så där förstår ni, det är därför det inte är riktiga lån. Så länge det är svenska kronor och den svenska staten har sin överväldigande majoritet av lån i just svenska kronor. Och jag skriver också här om de tre sätten, källorna för bankreserver är staten spenderade, alltså budgeten. När regeringen instruerar Riksbanken att kreditera kontorna. Och det är när centralbanken köper statsobligationer och det är när centralbanken lånar ut. Vi hade ju ett litet mini-covid-moment igen nu för ett par dagar sedan med den här potentiella finanskrisen som man sa som det här med elbolagen skulle kunna orsaka. Helt plötsligt så kommer 250 miljarder fram som garantier till elbolagen. Och man röstade inte ens om det i riksdagen. Alla var överens. Det här måste vi se till. Och då uppstår ju frågan med 250 miljarder, hur kan det bara ställas ut som en garanti? Ja, det kan det därför att Riksbanken kan göra det. Kan bli instruerad av regeringen att göra precis det. Och så gör man det. Och så trycker man fram det på en dator. I vanligt tal så skulle man tro att tog de in en skatt nu som gjorde generellt 250 miljarder? Eller sprang de och lånade 250 miljarder? Nej. Det här är så det funkar och det är så här man gör.
Ni kanske kommer ihåg efter finanskrisen då 2008 och framåt, så Ben Bernanke, som då var Federal Reserves ordförande, han fick frågan på bästa sändningstid just efter att han hade bailat ut finansindustrin med, jag tror det var 29 biljoner dollar, alltså 29 trillion dollars var någon som räknar fram. Och den här TV-rapporten frågade hur, var kom de pengarna ifrån? Var det skattepengar? Och Ben Bernanke kan knappt hålla sig för skratt och sa nej, det var inte skattepengar. Pengarna kommer från min dator på Fed. Keystrokes. Jag krediterade kontorna som behövde krediteras. Sen var det klart. Och det är precis det Riksbanken gör när de ställer ut de här garantierna. Eller när de för 2 år sedan gick ut och sa 500 miljarder i gratis lån till bankerna. Alltså räntefria lån bara rakt ut i banksystemet för att rädda trygga likviditeten. Så gör man. Så det är inte bara så att man kan göra det här, utan det är så man gör varje dag. Och därför är inte regeringar som ger ut sina egna valutor, som den svenska kronan, alltså så kallad fiat currency, en valuta som inte är konvertibel, som inte är knuten till en annan valuta, utan som är fritt flytande. Som den svenska kronan, eller den polska zlotyn, eller japansk yen, eller Storbritanniens pund och så vidare. Det här ger då ett policyutrymme. När man börjar förstå det här så förstår man att policyutrymmet är faktiskt mycket större än vad vi trodde. För att det här finanspolitiska utrymmet som vi talar om, det är en felbild som kommer ur det här ortodoxa paradigmet. För att vi hade ju finanspolitiska utrymmen under covid också, under flyktingkrisen. Men de bestämde man sig för att de gällde inte längre. De bara viftades bort och så sa man, nu kör vi. Dessutom så är det här med underskott och överskott ingenting man kan träffa i en framtid, ett år framåt. Så säger man, vi ska ha överskott. Eller som Vänsterpartiet säger nu, vi ska ha underskottsmål. Det är lika koko. Det är en ex post kategori i den meningen att man kan bara veta var statens budgetsaldo faller efter att det har hänt. Och det är därför det blir så konstigt, som till exempel under flyktingkrisen när alla var överens om att Sverige kommer få stora underskott. Och sen när man tittar på det i efterhand så såg man att det blev överskott istället. Och det har naturligtvis att göra med att staten är bara en sektor inom ekonomin. Och den offentliga sektorn är bara en sektor. Och man kan dela den offentliga sektorn i kommuner och stat och så vidare. Men det viktiga är att det finns en väldigt stor privat sektor också, inhemsk privat sektor som innehåller hushåll och företag. Och sen en utländsk sektor som handlar om export och import. Beteendet hos de här tre sektorerna, det är ju det som är summan av ekonomin. Och när då staten tror att den kan ha diskretion att träffa något slags budgetmål om 12 månader, det är fullständigt omöjligt. Därför att det är helt beroende av hur vi beter oss. Hur vi spenderar, hur vi lånar och hur vi sparar. Och hur företagen investerar. Det avgör i slutändan, och naturligtvis import och export, vad vi får för resultat. Och i detta så ligger då den mest grundläggande bokföringsprincipen. Nämligen att alla finansiella tillgångar per definition kommer att uppvägas av samma mängd finansiella skulder. När vi ser det så här så är det självklart. Ett finansiellt underskott uppvägs alltid på öret när av ett finansiellt överskott. Alla kan inte gå med överskott, även om det är så det låter när finansministern får frågan. Till exempel frågan, hushållen skuldsätter sig upp över öronen, vad ska vi göra? Ja, det är bra att staten har överskott för att då har vi sunda statsfinanser. Nej, det kanske är så att det är statens överskott som gör att så många är tvingade att låna. Och det här då leder fram till att man har en sektorsbalansansats. Helt enkelt, man delar in ekonomin i tre delar. Och de här tre delarna balanserar alltid. Och sen kan varje del göra underskott eller överskott, spendera mer än inkomsten
Och det är det som man liksom måste hålla koll på. Alltså när man plussar ihop alla de här balanserna så får man noll. Men naturligtvis så kan ju olika sektorer då ha plus eller minus. Men de balanserar alltid. Och säger man då, man kan ta Sverige i slutet på 80-talet. Då hade Sverige, då gick den utländska sektorn, då gjorde den utländska sektorn överskott på Sverige. Vi importerade alltså mer än vi exporterade. Staten gjorde stora budgetöverskott. Vad gäller då per definition för den privata sektorn? Om två sektorer går med överskott så måste den tredje gå med underskott. Det är en självklar bokföringsidentitet. Det kan inte vara på något annat sätt. Och mycket riktigt, vi spenderade som idioter och vi framförallt lånade ihjäl oss. Och därför kraschade därför fick vi en finanskris. Det var helt omöjligt att hålla ihop det pusslet. Så det är liksom, det här är ganska basalt när man tänker på det. Men tyvärr inte, det hålls ingen diskussion om det här i den offentliga debatten. Så om vi då går tillbaks, vad händer när staten spenderar på någonting som vi kallar flyktingmottagande eller flyktingintegration? Ja, den krediterar konton. I det här fallet med flyktingarna, och det var ju det blir ofta liknande med andra saker som till exempel covid, eftersom så mycket av välfärdsfunktioner sker i kommuner och regioner. Och framförallt så är det småkommunerna då, alltså de 290 kommunerna som håller i integration. Så de fick ju en massa pengar. Men även den privata sektorn fick en enorm massa pengar. Företag som skulle serva med varor och tjänster. Den svenska offentliga konsumtionen har inte varit så hög som 70-talet. Så att det var ju sprutt i ekonomin. Och naturligtvis eftersom sysselsättningen ökade, massa människor fick jobb för att ta hand om den här situationen, så gick hushållen också blev hushållen också krediterade i det här fallet. Och som jag visar då ytterligare, detta gjorde då för kommunsektorn att välfärden äntligen fick en chans. Därför att det som skulle bli det stora missväxtåret blev ett rekordår för, man kan säga, den delen av den offentliga ekonomin som är helt avgörande för välfärden, nämligen kommunerna. Här hade man ett enormt starkt år 2016 och även 2017, och i princip alla kommuner gjorde överskott. Och de överskotten kan kommunerna använda. Det är bra överskott till skillnad från staten. Men detta förmår inte den förda ekonomiska politiken, liksom stor del av forskningen. Man förmår inte se detta. Nämligen att statens utgifter per definition alltid är någon annans inkomster. Vi tittar alltid på utgifterna och så blir vi rädda, för att det ser ut som att om jag bara har massa utgifter så är det ju dåligt för mig, mitt hushåll. Och så ser man likadant på staten. Oj, pengarna försvinner. Men det gör de ju inte. Fråga istället, var hamnade pengarna? Var hamnade flyktingpengarna? Ja, de hamnade inte i flyktingarnas fickor. Därför att flyktingarna får alltså samma ersättning som de har fått, jag vet inte om det är 20 år, som man inte har ändrat den. Utan det här är någonting som gick till framförallt de här privata företag, hushåll och nummer ett kommunerna. Så att statens spenderande genererade inkomster i den icke-statliga sektorn, i det här fallet framförallt hos kommunerna. Som jag sa, covid-19, då hade vi samma sak fast uppförstorat i en enorm volym. Och samma sak hände i EU och eurozonen. De länderna i eurozonen som inte tidigare hade kunnat spendera fritt fick nu spendera fritt, eftersom den europeiska centralbanken helt enkelt bara sa till lånemarknaderna att vi kommer köpa upp all skuld som länderna ger ut, och det kommer hålla räntan på noll i princip. Och det är därför som pengarna tog inte slut i Grekland den här gången. Trots att man gick upp i överskott som man har nu på runt 200% av BNP. När man hade slut på pengarna så hade man mycket, mycket mindre skuld. Och mycket mindre underskott. Men det här är alltså vad i det här fallet så spelar ju ECB en slags quasi-fiskal roll. De är en finanspolitisk
räddning för eurozonsländerna eftersom man inte har en gemensam finanspolitik. Men då gör ECB det här bakvägen istället och säger helt enkelt till lånemarknaderna att det är lugnt. Köper ni skulden och så köper vi den av er för lite, lite mer. Så gör ni vinst också. Under pandemin köpte ECB upp all skuld. Det spelar ingen roll om det var tyska skulder eller grekiska. Man köpte upp rubbet och lade det på ECBs balansräkning. Inga problem. Och helt plötsligt lät det då naturligtvis annat ljud i skällan. Magdalena Andersson helt plötsligt som inte för så länge sedan hade sagt att pengarna var slut. Då fanns det inga brist på pengar. Det var bara att köra. Stefan Ingves sa helt korrekt att vårt jobb är att se till att svenska kronor inte tar slut. Och vi kan tillhandahålla precis så mycket svenska kronor som det behövs. Och likadant sa ECBs ordförande Christine Lagarde. Att per definition därför kan inte ECB gå i bankrutt eller få slut på pengarna. Och det här är liksom enormt viktiga insikter. Och de gjordes av covid. Och jag såg det naturligtvis i vad gäller finansieringen av flyktingkrisen. Och det är därför vi såg de här hisnande underskotten över hela eurozonen. Och det var inga problem, inga räntor steg, ingen statsskuldspanik, ingen fara på taket, utan det här var bara som det blev. Till sista punkten, som kanske är den viktigaste, som handlar då om att skilja mellan reella resurser och finansiella resurser. Jag har redan varit inne på det, men vi kan titta på en intressant bild som är då från Eurostat och som visar hur medianåldern har utvecklats i inte bara i EU utan även i andra länder som Turkiet och Serbien och så vidare. De blåa topparna, det är det som man inte gillar för det innebär att medianåldern stiger. Det finns ett land här som inte har en blå topp, som alltså inte har haft en ökad medianålder, och det är Sverige. Och det beror naturligtvis på att Sverige har haft en hög invandring och den har bestått framförallt av flyktinginvandring. Och som ni ser här, 2017 gick 80% av nya jobben till utlandsfödda och så fortsätter det. Det är liksom netto, Sverige har ju haft den här unika situationen att man har en stor ökning av av den arbetsföra befolkningen. Och den är också helt och hållet en frukt av migrationen. 26% av vårdpersonalen i Sverige är utlandsfödd. Sahlgrenska i Göteborg, Sveriges största sjukhus. 35% av läkarna är utlandsfödda. Däribland en av de största grupperna är irakier. Så det är inte bara polska, tyska och rumänska läkare. Och ni ser hur beroende den svenska vården är av utrikesfödda. Och nu pratar jag bara om utrikesfödda. Jag pratar inte om sådana som mig själv som har då en förälder eller två föräldrar som är utrikesfödda. Och det här är samma sak då, äldreomsorgen naturligtvis och en rad andra. Men det gäller även i privat sektor. En massa olika yrkesgrupper inom privat sektor som ser ut så här. Det här tas ju inte upp i valrörelsen och har inte tagits upp på jag vet inte hur många år. Det här bidraget, överrepresentationen av utrikesfödda i samhällsviktiga yrken och sektorer. Men om man läser innantill och läser, dyker ner i rapporter så hittar jag faktiskt den här lilla passusen från regeringen då, en skrivelse från 2018 där man erkänner att en av fem av de som arbetar som vård- och omsorgspersonal född utomlands. Utan utlandsfödda kvinnor och män skulle äldreomsorgen få stora problem att klara sitt uppdrag. Tänk om Anders Ygeman hade sagt detta. Men det vågar man inte säga öppet. Utan det säger man, det göms i skrivelser. Därför det uppenbarligen är farliga fakta. Och vi har nu sett, nu kommer studier på vad som hände under covid. Det här är en europeisk studie från det tyska Institute of Labour Economics. Som kan då visa att den övergripande bilden visar en invandrad arbetskraft som spelar en avgörande roll i att upprätthålla vitala verksamheter och samhällsfunktioner i Europa under perioderna av nedstängning, alltså under pandemin. Det ska betonas att bland invandrare är det de lågkvalificerade arbetstagarna särskilt överrepresenterade inom flera samhällsviktiga yrken som är avgörande i kampen mot covid-19. Så det är vi framme vid det här. Hur kan de människorna som då sköter de här samhällsviktiga yrkena
vara en börda. Det är liksom min uppgift att reda ut det. Hur förvirrat det resonemanget är när vi vet hur det ser ut eller borde veta. Det är naturligtvis inget annat än en missuppfattning av vad ett samhälle är. När jag pratar om att kvinnor är en börda på män, då börjar man förstå att det här är någon som har missuppfattat någonting. Men vi borde se det här också, att det här är naturligtvis en missuppfattning av vad ett samhälle är. Man delar inte in samhället i bördor och tillgångar, utan i finansiella bördor och finansiella tillgångar, utan man tittar naturligtvis på realia. Och vi har ju sett det då i hur kommuner, många kommuner i Sverige har ju förstått det här, av framförallt avfolkningskommuner, att vi hade kunnat tänka mig att man spenderade en massa pengar till kommunerna. Det hade säkert varit, det är ju naturligtvis jättebra. Men många kommuner förstår ju att det här kommer med fler människor. Alltså fler reella resurser. Och därför får man då såna här rubriker, att Jämtland rundar lag för att ta emot fler flyktingar. Därför att man ser, man har fått igång en politik som funkar. Och ett ställe som Åre har ju då nettoinflyttning från resten av landet av utrikesfödda. Därför att här finns jobb och här finns en politik för integration, värd namnet. I min bok så åkte jag till Laxå. Därför är det nog det stället i Sverige som har lyckats allra bäst med integration. Och pratade med kommunstyrelsens ordförande, med kommundirektören och inte minst, det viktigaste av allt, så pratade jag med personen som har skräddarsytt integrationspolitiken i Laxå. Och Laxå är en av de största flyktingmottagarna på proportionellt sätt. Laxå är ett jättelitet ställe. 5 000 lite drygt invånare. Laxå var i början på 70-talet Sveriges yngsta kommun. Det gjordes till och med en svensktoppslåt som gjordes, ni kanske minns, som gjordes på Johnny Cash, I'm going to Jackson. Så jag åker till Laxå. Det var så fint där. En ung bygd. Sen blev Laxå Sveriges fattigaste kommun för några år sedan. Men sen vände man på skutan när man började ta emot flyktingar. Och nu är man inte längre Sveriges fattigaste kommun. Och flyktingarna vill i stor utsträckning stanna i Laxå, därför man får jobb. Hur många flyktingar, enligt den senaste intervjun med kommunstyrelsens ordförande i Laxå, han svarar på frågan hur många flyktingar eller folk med flyktingbakgrund har försörjningsstöd i Laxå. Han svarar noll. Ingen. Utan alla som har försörjningsstöd heter Svensson, Andersson och Jonsson och så vidare. Och det har ju att göra med att man har lyckats med en integrationspolitik. Vi hör ofta om Filipstad, men vi hör aldrig om Laxå. Filipstad och Laxå fick samma finansiella förutsättningar. De var lika goda. Men en kommun visste vad de skulle göra och en annan visste inte. Och det handlar ju då om den grundläggande principen att det finns ju inget substitut för gott styre. Vi kan ju ha hur bra förutsättningar som helst, men kan man inte styra och hitta en politik så kan det ju går det ofta åt pipan ändå. Men det intressanta är ju här att hur man har lyckats med det här och hur man har lyckats så väl med integrationsprogrammet och att man har en väldigt, väldigt hög sysselsättningsgrad. Och det har möjliggjort då pengarna som man har fått över har man investerat i välfärd. Ny skola, nytt äldreboende, utbyggd förskola och så vidare och så vidare. Så att det här är liksom, det här är ett sätt att bara se hur man kan göra. Och Laxå är inte ensamt. Det finns många kommuner. Och många kommuner som har jobbat under många, många år längre tillbaka, som till exempel Boden uppe i Norrbotten och en rad andra kommuner, som förstår det här, att det här är ju reella resurser. Man har enorm arbetskraftsbrist och samhällena läcker folk. Kan man då få folk att vilja stanna, då kan man ändra på den trenden. Och det gäller ju inte bara liksom, i det som vi klassiskt tänker om som glesbygd, utan det kan ju gälla i som Laxå, som ligger precis inte långt ifrån Örebro. Så det är alltså enormt viktigt.
till allra sist, att då förstå detta med reella resurser och finansiella resurser. För går man fel där, som jag visade i början, ja, då hamnar man i tron. Att de här människorna som fyller alla dessa viktiga funktioner, att de är på något sätt bördor för samhället när de egentligen är tillgångar. Och detta är, till allra sist då, detta är ju faktiskt politikens konst. Att lyckas och mobilisera reella resurser för ett bättre samhälle. Detta är samhällsbyggnad. Det är naturligtvis det svåraste. Och ett finanspolitiskt ramverk där man säger att man har 30 miljarder i budgetutrymme eller reformutrymme. Ja, då kan politikerna ta långa semestrar. För 30 miljarder, det går fort. Det bygger man inget samhälle av. Däremot, om man vill göra något så måste man naturligtvis kavla upp ärmarna. Det är det svåra, men det är också det absolut roligaste. Det enkla är de finansiella resurserna. De skapar man via knapptryck. Detta är inte svårt. Men fram till nu, och även genom den här valrörelsen naturligtvis, så har vi förirrat oss i den här tron att det är pengarna som är det svåra. Och därför har vi slarvat bort genom nedskärning efter nedskärning efter nedskärning, de verkliga dyrgriparna. Och covid visar ju det. Vi kan inte få slut på tangenttrycken, men vi hade slut på IVA-sjuksköterskorna. Och det är liksom, det borde vara lärdomen av covid och att gå vidare. Att inte ställa frågan, har vi råd med det i finansiella termer? Utan kan vi få folk som vill jobba i de här verksamheterna? I skola och omsorg och allt vad det nu är. Så jag slutar där. Jag gick över tiden säkert. Hallå. Tack så mycket. Intressant. Du ställer en hel del saker på huvudet kanske. Jag hängde inte med alla turer, måste jag erkänna, här kring krediteringar och sådär. Men huvudbudskapet tror jag är med på. Jag ska säga en sak. Jag glömde en sån här teknisk grej. Sitter man och tittar på YouTube så går det utmärkt att skriva in frågor i kommentarsfältet under själva sändningen. Så försöker jag fånga upp detta. Men nu öppnar vi upp för lite frågor här också i publiken, om det finns sådana som hänger. Det kan det ju göra. Och det är två frågor som ni måste ställa. Ja. Som alltid ställs, jag kan ställa dem åt er. Vet politikerna detta? Nummer två, leder inte det här till inflation? Och vad är svaret? Nej, ni får ställa frågorna. Jag har snackat. Nej, men den här politiska dimensionen, den kan man ju fundera över såklart. Varför är det inte lockade för politiker att hugga på detta? Liksom? Att trycka på knappen måste ju vara intressant för politiker, eller? Uppenbarligen inte. Och det är en väldigt svår fråga att tänka hur politikerna förstår det. Hur förstår en finansminister detta? Uppenbarligen när man lyssnade på Magdalena Andersson eller på Mikael Damberg eller på Anders Borg så förstår de ju ingenting av detta egentligen. Men sen kommer kriserna och helt plötsligt så, som Magdalena Andersson sa, pengar är inga problem. Det fixar vi. Och det sa Stefan Löfven också. Så det är väl där vi behöver då de journalister som är nära makten. Som kunde fråga dem på allvar. Men vänta lite, stanna upp här nu. Du sa ju att pengarna var slut och nu finns de i överflöd. Hur funkar detta? Men det är ingen journalist som ställer den frågan. Utan tvärtom hänger journalisterna bara med. Oj, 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 ja, nu får vi dra i svångremmen. Ja, ja, nu kan det bli underskott. Det är inte bra. Samtidigt som man då oroar sig för hushållens skuldsättning. Utan att lägga ihop bilderna och säga att ja, men om staten snålar, om staten inte har ett bostadspolitik, om staten inte bygger bostäder, billiga hyresrätter, ja då är vi tvungna att gå till banken. Vi har inget annat val. Och de som inte kan gå till banken själva får låta sina föräldrar göra det. Och de som inte har föräldrarna, de får på något sätt fixa det här själva. Men 82% av hushållens skuldsättning sitter i bostäder. Så det är liksom, och det hänger ihop med det finanspolitiska ramverket som inte vill, som la av med bostäder på 90-talet. Så det är liksom de man måste liksom koppla ihop dem. Men som sagt, det krävs att politiker konfronteras.
Skulle man fråga människor som jobbar operativt med det här på Riksbanken till exempel, så tror jag de vet allt om det här. De kan det här. Det är som att man kan inte förutsätta att en chef för ett stort bilföretag vet någonting om bilar. Men de som gör bilarna och reparerar bilar, de vet ett och annat. Och det i finansvärlden, i riksbanksvärlden, så vet väldigt många om det här. Därför att annars hade de inte kunnat jobba med det. Mm. Jag gör allt jag kan, men jag blöder näsblod varje dag. Jag får så mycket skit för det här, så att jag måste ha lite hjälp. Det är därför jag är ute och pratar. Men är det inte konstigt att en statsvetare från Linköping har dessa tankar, medan tusentals ekonomer, makroekonomer och så vidare, centralbanker, politiker, alla andra har en annan bild. Hur kommer det sig att det är du som har? Jag sitter ju på, vad säger man, standing on the shoulders of giants. Det här har jag ju inte hittat på själv, utan jag har ju läst mig till det här av just de ekonomerna som håller på och som har tagit fram det här paradigmet. För inte så många år sedan, kanske 20 år sedan, så var det typ en handfull människor i hela världen som förstod det. Och som tur var jag god vän med Dirk Enz, som är en av de främsta ekonomerna i hela världen på just den här typen av makroekonomi. Han är i Berlin. Så jag har lärt mig väldigt mycket av honom och hans böcker om det här. Men det är liksom, man kan se det här på så många sätt. Jag menar, vad är pengar? Liksom, pengar är fullständigt, det är det viktigaste av allt liksom. Men vi vet inte vad det är. Det är rätt så allvarligt. Och i grund och botten, vad är pengar? Ja, man skulle kunna säga som Dirk Enz säger, det är en skattekredit. För att det är så en monetariserad ekonomi funkar. Hur får man igång en monetär ekonomi? Ja, nämligen att skatt slår folk, eller avgift slår folk, som man gjorde förr i världen. Då hamnar ju människor i en situation där de helt plötsligt blir tvingade att betala skatt i någonting som de inte har. En valuta. Och då ställer de ju sig frågan, jag är tvingad att betala skatt i någonting som jag inte har. Hur ska jag få pengarna? Ja, då säger härskaren, fursten eller vem det nu är som skatt slår dem. Genom att jobba för mig. Så då blir folk i ett slag arbetslösa. Och de inser, nu måste jag ut och tjäna kungens pengar. För att annars så hamnar jag i fängelse. Eller kanske ännu värre om jag inte betalar skatt. Så det är liksom ett historiskt sätt att förstå det. Men när vi ser liksom att vad vi förstår sen, det är ju att kungen vill ju inte ha mynten och sedlarna. Han vill ju ha människornas arbete, inte minst som soldater. Idag vill vi ha dem som läkare eller som städare eller vad det nu kan vara. Som, ja, återigen som soldater som vill bygga upp försvaret igen. Men återigen, staten vill ju inte ha cashen. De vill ju ha funktionerna, och det är reella resurser. Så det är liksom ett sätt att förstå pengar som är mer, mycket mer i fas med hur det egentligen funkar. Oh ja, jag ska prata med LO-ekonomerna nu om inte så länge, och jag har pratat med socialdemokrater, med centerpartister, så att det blir mer och mer. Det är väldigt, väldigt roligt att försöka. Och jag har ju pratat med många i kommuner, och jag har pratat med väldigt många länsstyrelser där man är väldigt intresserad av det här, eftersom länsstyrelsen är väldigt, jobbar väldigt mycket med integration i kommuner, alltså som en hjälp och sådär. Så där finns ett stort intresse. Skulle du säga att ditt budskap är mer gångbart på den regionnivån och kommunala? Ja. I kommuner, framförallt små kommuner, politikerna, de vet vad de snackar om. De kan saker liksom, för att de är så otroligt. Och det är ju det, ett finanspolitiskt ramverk som vi har, som vill gå, att staten ska gå med överskott. Det är ju väldigt duktigt på att delegera finansiellt ansvar hela tiden.
Så ni tar hand om skolan, ni tar hand om vården, ni tar hand om äldreomsorgen. Infrastruktur, vatten och avlopp. Vattenledningarna i Sverige är ju helt slut. Därför att kommunerna klarar inte att bära det finansiella ansvaret. Men det ser väldigt bra ut och det är väldigt lätt för en finansminister. Så att där förstår man ju det här. De kommunerna vill ha långsiktighet. De vill ju veta att de kan underhålla sitt vatten- och avloppssystem. Och att de inte behöver sparka lärare trots att de har lärarbrist för att budgeten ska gå ihop. Eller som man har gjort, sparkat folk i äldreomsorgen. Nej, inflationen är ju gränsen. Det går inte hur länge som helst och hur mycket som helst. Men exemplet jag tog med, när man har pengarna men inte har det som pengarna ska användas till, att avlöna till exempel, det är ju hela tiden gränsen. Så begränsningen är inte finansiell utan den är alltid reell. Om vi behöver 400 nya IVA-sjuksköterskor här men bara har 150 och så slänger vi pengar, det hjälper ju inte. Och framförallt inte när IVA-sjuksköterskorna tycker att arbetsmiljön är så horribel så de slutar. Det är ju, folk slutar ju inom vården för att det är så dåligt. Det är då politikens konst, att mobilisera de här resurserna. Och då räcker oftast inte bara pengar, utan då är det ju precis politikens liksom konst att säga vi ska skapa verksamheter som är hållbara över tid, som folk vill jobba i och så vidare. Och det gör man ju, då har man ju väldigt stor användning av pengar. Men bara till det att man går i taket vad gäller riktiga resurser. Men det som förstör verksamheterna, det är ju ständiga liksom nedskärningar. För att då vill ju till slut inte folk jobba i de här verksamheterna. Och så kommer covid-19 och rätt och det så kommer pengarna tillbaks. Men då är det ju liksom, då är ju verksamheterna redan så skadade och utarmade. Så att då, vi vet att det kommer ta år liksom. Men redan nu så ska vi spara igen. Så att vi har liksom glömt läxan av covid väldigt, väldigt fort. Tiden går. Det kom precis en fråga här från YouTube. Vi ställde ändå den kort här. Kan du säga någonting i alla fall om vad Laxå gjorde annorlunda jämfört med Filipstad för att lyckas bättre? Fanns det några sådana här vinnande koncept? Ja, ett koncept de hade, det var att de förstod att svensk undervisning 15 timmar i veckan var inte tillräckligt. Så man dubblade det. Så man satte in en jättestöt på svensk undervisning första året. Att verkligen få det att funka. Men sen är Laxå en liten kommun och man har haft väldigt fördel av kontaktnät. Laxås kommun är ju så liten så den kan inte svälja en massa folk. Men däremot så har man suttit ihop nätverk för det lokala näringslivet som har då funkat väldigt bra och väldigt många människor har fått arbete den vägen. Man har ju till och med ett nettoinflöde, precis som i Åre, av utrikesfödda från andra orter i Sverige. För att man vet att i Laxå så funkar det. Men som sagt, jag skriver om det i boken. Och man kan googla Laxå. Det finns andra artiklar och sånt där som har tagit upp. Det var nyligen ett reportage i den här nyhetsmagasinet, ETC:s nyhetsmagasin. De gjorde ett reportage från Laxå som var väldigt, väldigt intressant. Och se vad som händer nu. För nu vill ju Laxå ha ukrainska flyktingar när man inte kan få andra flyktingar. Så att, och jag har en student faktiskt som skriver en mastersuppsats om det här. Det är väldigt, väldigt spännande. Som jämför Laxå och Filipstad. Och intervjuar och ser vad man gjorde olika. Spännande. Vi får följa detta när denna blir färdig. Du ska med ett tåg tillbaka upp norrut. Vi har ju fixat lite som lite tack för din insats här, att vända lite på perspektiven och så vidare, så får du lite naturgodis att knapra på vägen tillbaka. Bra. Stort tack för den här föreläsning. Tack själv. Tack till alla. Och som sagt, det finns några böcker med här. Notera också att nästa föreläsning är redan den 22 september. Anna Nordén kommer då. Ägande i nöd och lust, frågetecken. En kartläggning av ägande i våra kärleksrelationer. Ja, kasta oss fram och tillbaka mellan ämnena. Varmt välkomna åter då.